Hej, välkommen. Vi ska lösa 2016. Vårterminen propas 5 frågor. Det är TK-delen och vi har 12 uppgifter och 23 minuter. Här har vi tre uppgifter och sex grafer. Familjesituation och ohälsa i Sverige. Det är kvinnor kolonien och så män kolonien. Med försäljartyper, sjukdom eller kanske. Första uppgift. Hur stor var andelen män med sömnbesvär jämfört med andelen män som var Ständigt trötta i kategorin Sammanboende utom barn. Så jag har valt en riktig graf för oss. Vi ska se på andelen män med synbesvär jämfört med andelen män trötta. Då. Så, sömn är här, ständigt trötta här och eh, vi ska se på vilken kategori den sam, sammanboende utom barn. Vilken färg är den eller denna? Grå färg. Så det vill säga, vi ska sammanlikna den värdigheten med den denna. Så vi kan avläsa rask. Den är cirka, visst den är, visst den är 25, 21, så nästan 24. Då. Och Den här, 5 här, så vi kan anta cirka 6. Så det blir den första. Är den inte sant? 24 Tjug, mot 6. Om du delar med 6, får du 4 förhållanden. Och den kan då skriva i chileta. 4 gånger så stor. Nästa. Vilken grupp kvinnor respektive män var mest drabbade av de hälsorelaterade tillstånd som diagrammen redovisar? Vi ska se på först kvinnor, vilken grupp kvinnor och män drabbades av hälsorelaterade tillstånd och män här, är här, respektive män. Det viktigaste... Jag ska bara byta den till den färgade. är mest. Vi ska se på den mest största. Här är kvinnor. Kvinnor, du kan dela skillnaderna. Vänster sidan är kvinnor, höger sidan är män. Så, om du ser på kvinnor, vilken är störst? Den är störst, den är störst, den är störst, det är samma. Här den vita störst. Så so den färger vad är den? Ensam stående är barn. Den är sams, nummer en för kvinnor. Så, so, ensam stående med barn. Kvinnor gör mest problem. Med det. Så pappa är med, kanske med andra kvinnor. Och om vi ser på Män är här. Och det är lätt att se vilken är störst. Så den är störst. Den här också nästan störst. Störst, störst, störst. Så det är väldigt lätt. Den, den Vad är den? Eh, ensamstående med barn hushåll. Åh, oh, oh, det är värre! hushåll. Så män. Vi behöver inte skriva det. Så vi ska se vilken av den som med barn. Nej, vi ska se ensamstående med barn respektive ensamstående barn. Nej, det ska vara hushåll. Så svaret är den. Den första är kvinnor och den andra är män. Detta diagram, data och visar massa information om eh, samfundet, kunskap samhället i Sverige. Då. Så om du är en kvinna, om du ska bli glad, man kan eh, tänka sig Om du är en kvinna, den bästa möjlighet eller kombinationen var att bli lycklig. Då. Du har en man. Du har en kvinna, det är samma för män och Och den är också de har ett barna. Så, om du ser på dessa diagrammer. Den är kombinationen är mest eh, hälsosam. Här. Hälsosam och lycklig, happy. Så... Ensamstående utom barn, för exempel, visst en kvinna är ensamstående utom barn, det är också problem. Så barn är viktigt. Skaffa dina barn när du är ung, så icke vänta länge. Nästa. Ehm. 31. Under den redovisade perioden består gruppen kvinnor. Den är av Alright. Yanam sinit en milyon individer. En milyon individer. Kivinor de var en milyon individer. İs ver ya da. Anta at herften av de kivinona herften av dem var saman bu an barna.

Så det, det jag förstår, den står att du har en miljon kvinnor som har denna ålder och du ska anta halvparten av dem är den svarta. Så det vill säga, den hela är halv millioner. Så det är inte bara den röka som är halv miljon den plus den och vi, da, vi, vi ser, vi hade andra då. Det vill säga denne, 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 denne och denne. Alla, allesammans är miljoner Så eh, vi ska se på den som röker. Så vi måste finna den, hur många procent är det den då? Den är värd igen och det jag ser som cirka, den är 15, kanske som 17. 17 procent, det vill säga den som röker dagligen, vi har 500 000 människor och 17 procent, 17 du kan skriva så lik, i 20 bye bye. då får du eh, 5.000 gånger 17. Så vist du gånger med 10, du får eh, 50 000. Och vist du gånger 7 med 5.000 000, du får 35 000 och du 85 000 och den har vi i Ada. Nästa. Oh my god, se på den, den är katastrof. <laughs> Så många värdier. Vi har en tabella. Sökande och intagna till gymnasieskolan och mellan dessa åren är också den och du kommer till den 2005, då du också har procent för både kvinnor och män. Då. Extra information. Så, vi börjar. Om vi tränger vi kommer till till det Jag lägger dit bilden också, så att man kan se på det, man behöver. Först är identifiera det programmet som hade flest sökande i to, to, 2003. Flest sökande. Så vi ska gå till 2003 och vi ska finna program. Här är programmet. Och sökande, det betyder vi har två stycken där Sökande och intagna. Och eh, vi ska nu läsa vilken av dem är störst. 4 30 22, 30 så den är största. Vad är den? Det är den som jag ser. Samhällsvetenskapsprogrammet och vad ska vi finna nu då? Hur stor andel, eller till den andelen <laughs> av det totala sökande hade sökt till programmet? Okej, okay. hur stor andel? Så vi ska, För att finna andel, vi måste finna total. Eh, och den det totala antalet sökande. Samma år, då. sökande, totale, här är total. Så vi måste gå bara upp och finna denna. Så det vill säga, vi har andel, vi kan skriva andelen, då. andelen är lik, delen, del på. Det Här, eh, det är bara för en population. Då. För exempel när har en population, hela den är som tillsvarar 100 procent. du ser på den, andelen blir max eh, enda. När du om eh, samma population. Då. Och i population populationen du ska se på en del av Sonics. Så den delen på hela. Men vi har sett eh, redan här, här Stresser. Här, det är också andel, vi fick fyra. Vi fick fyra för dig. det är inte samma population. Den population. kanske skriver denna. Den population mot den populationen. Så därför du hade fyra. Men när du snackar om samma population, du får andelen max en. Så det är bara samma population här, Vad vi gör då? Den delen som vi har är 22. Den del på. Ja, visst vi avrundar den då. Vad blir den? Det blir 23. Eh, 121. Så 120, visst du gånger med 5, du får 100, 150 då. Så det vill säga, visst vi delar eh, den, vi kan få om vi delar det med 23, då, får du nästa en del på 5 En del på 5 nästa Och det är här i Beda. Nästa. Eh, vilket år var skillnaden som störst mellan det totala antalet? Oj, vi ska se på skillnaden, den tar lite tid. Vilket år? Vi ska finna år då. Skillnaden störst mellan den totala sökande och den intagna. Det totala intagna. Okej, fråga. Vad är strategin? att strategin, du ska se på åren. Icke mista tid. Bara se på åren. Och gå till direkt till åren då. Vad ska vi göra störst skillnad? Antalet sökande. Så 2002 då. 2002, 2003, FEM 2004, 2006. Vad vi gör, vi ska se på den, det antalet sökande. Det antalet sökande är denna värdien, Den 3 är denna värdien. 4 hiçbir ingenting. När du kommer till 5, du har sökande här. Och då du har total kvinnor, men du ska se på kvinnor, eh, totala. Denna igen. Och samma för 2006 och denna värdighet. Nu ska vi jämföra den med totala antalet intagna. Intagna för 2002 är denna värdighet. För den 2003 är det denna värdien. Här vi har den total här. totala värdien. Så det de är det spörsmålet du ska mista titta på. Du måste först äh, finna det, du på samma linje eller jämföra det. Det tar tid. Så vad ska vi göra nu? Vi ska finna en vägg som är stor och den eliminerad de andra alternativen. Där kan du gå ra raskare. Till exempel, vi ska se på denna. Och när du ser den intagna än den äh, sökande. Så vi kan till exempel för den vagnen finedena. Ya ambefale skrive şilik norduska sumere eller treke fra varandra, de lettere da. Störe den minus. Så so, varför det? 1, 1, 6, 5, 1. 15,611. Så nå kan du se på denne da. Hva vil denne? E, denne

Den også min resurs var det billigere av so, neste. Her jeg har laget silikat slik, slik at Tito, vi ikke mister tid og vi forstår også. Det er vanskelig å Du slik eh, pdf-fil fra den originalen. Original var katastrof. Identifisere det år, det antallet inntakne utlignet til Utbildningar vid fristående skolor som var störst. Okej, okay, vi ska identifiera år som var fristående skolor var som största. Jag har valt fristående skolor för, för er. Och eh, vad ska vi är Intagna. İntakna e, vi har ingenting här då. Vi ser på den tüt, e, 2003 intakna denna kisan. Det vill du måste se på denna O 2004 intakna denna kisan. O den verdien. 2005 total sökande vi ska se total intakna då. O dene verdien. Här har ingenting för sökande men vi har in, för intagna vi har För intagna vi har den denna Så största världen är, är denna. Störst, vi har den. 2006 Okej, okay, 2006 är största år. Vad ska vi göra nu då? Hur många fler var di intakna männen en di intakna kivinor. Mm -hmm. So, vi ska se på om kivinor, ikke sant? Her kivinor. vi ser det er kivinor her. Vi snakker om 2006 nå da, ikke sant? Og kivinor, eh, den verdien och den verdien. Men noen av dere kanskje tar denne verdien, men denne, da gjør dere feil. Fordi den er for totalt. Vi snackar om den fristående skolor Så det är de mörkbruket, den är värd Och vi ska se eh, fler då, fler. hur många fler var intagna män än kvinnor. Så jag förstår. Den första var som män och kvinnor. Män är 40 Männen, 54 då. 54 och äh, kvinnor är den. Men det, det är 10 procent. Alright. Så där 8 procent, då får vi 80 procent Så vad ska vi finna? Vi ska finna hur många fler. Så vi har funnit den. Devisi somiye somiye til svarer 100 prosenda. So vi ska finne 8 prosent, 8 prosent? So vi gonger den med 8 prosent. kan vi gjøre nå da? Jeg kan bara avrunde den. Det blir lettere å gonger da. Hvis jeg vil, jeg kan øke litt senere. Så vi ska gånger 230 med 8. Vad får vi då? Tons, 8 gånger 200, vi får 1600. Och den är 240. Så får vi eh, den här. Och den närmaste är den. Så svarar jag sen, nästa. Här har vi kemiska bekämpningsmedel. Besöpning, tre kategorier industri, jordbruk och hushåll. Autografer, och och fyra spörsmål. Hur stor mängd kemiska bekämpningsmedel såldes sammanlagt till de tre användarkategorierna? Det är då mängden var, mängden var som störst. Stor mängd, hur stor mängd kemisk besugning. Här har vi mängden, så jag har valt i riktig graf för oss, Och den ser eh, tre invandrarkategorier och så här, då. de tre invandrarkategorierna är disse, Dessa kategorier. Och vi ska finna det året som var störst. Det året den meng den var största. Hur stor mängd kemiska såldes sammanlag? All right, viktigaste ord er sammanlag. Det betyder totala. Det betyder total, Visar sa, det vill vi ska summera dem. jag ser på denna värdien, största, Så vad jag ser, för exempel om jag tecknar en sådan. Den världen är större, den världen är större och den kanske är detta redan. Så den världen är störst i denna kategorien. Den är störst, den kategorien här. Den är störst men ingen problem för de, de andra är större. Så vi ska summera dem. då. Vad blir den? Äh, mitten är 9000 och den är närmare till 10 000. Ja, vi kan se för exempel äh, 9600 eller 700. Se, 700. Den. Här är, är 5000 och äh, vad blir denna? 5000. ya syundra eller eh, laosi den også da. Det er nærmere. Og hva blir den da? Den er tusen og nesten fem hundre da. Fem hundre. Så det vil si vi skal summere det. Når du den, den teknikken som jeg gjør, den er bedre. Jeg mister mindre tid hvis jeg bruker den da. Du kunde göra med hud också, då. bara som, eh, vad vill du denna? 14 000, 15 000 och det vill automatiskt vara som sedan. 14, 19, 1 här, 10, 50. Så, ja, den är enkel. Men eh, visst, det var lite komplicerat, den tekniken är bättre. Jag anbefaller den, brukar den tekniken. Vilka Mellan vilka år skedde den största ökningen i antal ton, sålde kemiska bekämpningsmedel. Melan vilka år skedde den största ökningen i antal ton? I antal ton. Så det vill säga, vi ska finna den... To, det finns två år, första året, andra året. Och vi ska ha någon som ökar då. En ökning mellan de två då. Så ska ser på grafen här. Den är värd exempel. Den har nästan ingen påverkan. Det är som neutral. Påverkar inte. Neutral. Så vi kan glömma den på måttet. Så vi måste fokusera på de två Så vad ser? år 17 och denna. Mellan de två. 91. 91. 91 och 92. 93 och 94. Okej. Okay, och 2001 och 2003. Dessa åren. Så vi kan till exempel laga en linje för här. Den sista var inte helt riktig. Ska kanske leta den. Så här är det viktigaste. Vi måste finna en kombination som är lav och den andra höjden. Och här vi har en kombination för exempel. Om vi ser på den. Den värden och den värden. Så om vi bara avläser den, vad blir denna? Det är som, som är då. Som är och en, två, tre, fyra. Så den nästan... Eh, en fjärdedel, en cirka 500. Vad med den? Och den börjar här, faktiskt. Den börjar här, upp till hit. Så den är nästan eh, 2000, men lite mindre än 2000. Då. Kanske 1800 nu. Så den är cirka 2300. Då. Och med den andra, eh, 91, 92. Jag kan bruka den färgen. Och den här då, den, de den reducerar, oj, oj, oj. Den må vara denna värd igen. Så sammanliknar den med den där, och den går, den är liten. För det är lättare efter, större. Så den blir eliminerad. Nu ska vi lägga den första, eliminera den andra. Då. Så vi sparar tid. Så vi är färdiga med den, då kommer 93 avkommer 93, 9394 och ditt huvudvärde är denne och denne. Kan bruka, kanske den är för... för ja. och så nu kan du sammanlikna denna. Den, den är nästan samma med den liksom? den ska bestämma. Du ser den är större än denna. Den är nästan halvparten av denna. Då. Så den är också bye bye. Och vi går till sista, 2001, 2002. Här och här, det är ingenting. Så jag ser inte exakt, det kan bara vara lagen linje. Så den är också mindre där, som jag ser. Den här är var mindre, den var större än den. Plus den som du har här är större än den. Den är, de är närmare men den är större än Visst, du har god ögon du kan se den, den är större. Så den är också bye-bye, då vi får Ada som svar. Vilket år avses? Vilket år avses? Vilket år avses är i Killeckes persmånen? Det är bara bättre om man bara går till åren. Du har fyra år, liksom. Så du går till 70, den första, 77 ur, 91, 99. 2008, då, 2008, är den. Och vi kommer till hit också då. 77, 77 är den i eh, mitten. 91, den i mitten. 99, den i mitten också. 2008, och den är den där. Så i kelikens som du är ofta som två krav eller tre krav då, för att eliminera alternativen. Så vi kan nu läsa den första kravet. Till industrin sålde mindre än 6000 ton kemiska medel. Okej, okay, vi kan nu bruka den första kravet och se vad kan vi eliminera. Till industrin är sålde. Vi ska se på den mängden som sålde kemiska 6 6000 är här, här är gränsen. Och Industri är den. Det betyder den största, den är Så den ska vara mindre, mindre än 6000. Så vi kan också se, den är mindre, än, Den är mindre, den är mindre, den är mindre. Men den är, är värdigen. igen. större än 6000 Större, då kan vi eliminera det, bye bye. Nu no, kommer till nästa graf. De sålde hektar, hektar, doser, ne? till jordbruk var fler än 4 miljoner. Så vi ska läsa doser för att den den. I slickegrafer grafer man. Blander. Vilken kolon... vi ska avläsa värdena. Så du antal doser här, inte sant? Så det betyder du ska läsa doser från denna kolonnen. Denna kolonnen, det vill säga. Hvis du avläser från här, du gör fel. Så vad vi har, vi ska... Fire millioner da. Fler än 4 miljoner, vore 4 miljoner här. Vi kan lägga en linje här. Så det är gränssidan. Så för här, vad kan vi eliminera nu? Vi kan se på den, den ska vara 4 miljoner, exakt. Den, som du ser 87, 87 då, 87 tillsvarar denna värdighet som kan vara... Om man har dåliga ögon, man kan bara lägga en rätt, ja, inte sant? Ja, det är riktigt då. Den värden Och den är mindre än... Äh, mindre än 4 miljoner då, men vad vi har, den ser fler än 4 miljoner. O dene mindre o vi kan eliminera den. Bye bye. Oke eh, 91, 91 är här. Den är också mindre. Bye bye. Da vi har den, vi tränger inte mer så det blir svaret. Vi kan checka om det nitini riktigt. 99 är den är värdena. fire 4, 4, 4 var riktigt. Så vi går till nästa då. Här jag har jag redan löst den uppgiften för det redan. Så jag ska pröva och se vilken teknik är bäst. Så den lösningen, det viktigaste här, är att avläsa värdena från riktiga kolonda. Den blå för eksempel, då doser, du, du ska läsa från den här kolonnerna. Och när det gäller den den eh, är verksamt ämne per Hektar och sånt. Och du skaffar den kolonnen. Någon av är fel, gör fel för exempel. Du har två riksdaler här. Denna och denna. Någon av det kanske läser den värden för här. Det blir 5,5. Och det andra viktiga tings där man viter är procentuell ökning eller minskning. Vad är det? Här du, du ser, du har två år, du har kommit från 1982 till 2009 och du ska jämföra, sammanlikna dem. Vad du gör, du ser på den du har innehåll i, den sista menar vi, och du ska sammanlikna den som du hade förut. Det betyder sista minus, första och du ska dela med första, då. första som referenser. För du sammanliknar med den, den du hade framför.

informasyonum ve inni karta. So vi har denne karten da. Dere må være forsiktig når retningen er denne Ofte, ofte hva vi har da. Ofte, ofte når retningen er So, hvis du gjør sånn, da kan du gjøre feil her. Men her, her denne sånn, ikke sant? Och vi har dessa informationer, så om vi behöver vi kommer vi hit. Första uppgift. Hur stor omkrets har området där den väst, västligast belägna koloningsgruppen finns och som avgränsas av en stenmur? Vi ska se på den vänligaste belägna koloningsgruppen. Och så den ska avgränsas av en stenmur. Avgränsas av en stenmur. Så om vi går tillbaka lite. Eh, stenmur, stenmur är denna. Då. Så den ska avgränsas med här. och vi ska ha kolom, vad var det, då? Det vi ska ha här, Det Där den ser eh, prickarna, cirkeln. Så om vi bara går den, ser på den största, västligaste, västligaste är denna. Som jag ser, det finns inte norr där, för det är norr, så den delen blir väst, den blir eh, öst och söder neder. Da. Så vad vi ska göra är att stenmura Så vi ska finna omkretsen av denna. Och vi kan göra något, gå till här, jag lägger slickat, det blir lättare att se. Det spörsmålet är enkelt, vi du samman med, med andra spörsmålet. Här där de, kan de använda linjer, men jag rekommenderar inte att använda linjer. Bara använda de, deras ögon. ögon. Spiskulrötter eller morötter. Så den är 100 meter Du kan anta att om du börjar från här. Cirka här, det blir 100. Och du fortsätter och du kommer hit, det blir kanske något, 100. 100. Hundra och du ska fortsätta den. Om du kommer hit det blir kanske hundra till då. Då ska du hit och den är cirka 70-80 någon sån. Låt oss se, 70 då. Så då har du eh, tre gånger. Nej nej, bättre med. Tre gånger 100 plus 70. Du får cirka 370 då och den närmaste är denna. Det var enkelt men äh, den den sista spörsmålet, tar mer tid. Om du ska göra riktigt, du må... <laughs> det är alltid och du kräver att du ska finna All right, let us do it. Så so, förbind den nordligaste belägna gränsstenen. Okej, okay, norligaste grenstenen. Grenstenen, var är du? Grensten, sten, nej, ser icke. Här, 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 här. Så, norligaste. Så för vi för ja, jag, jag att vi ska bruka linja och den denna norra norr, annorlunda. Icke samma som, som vi ofta är till denna. Så vi måste lägga no en rättningar först. Visst det går så? Allright. Den är norr och nederst är söder. Så vi måste ha en linje som är 90 grader på den nya. 90 grader på den nya. Hur blir Så Kanske så? Okej, okay, nice. Så vad vi har, den är norr, söder, väst, väster och öster eller, eller östra. Så, den nordligaste belägna gränsstenen. Gränsstenen är den här pricken som är cirkulär, svart. Så, ser där är någon, jag har en här men eh, inte någon här, men jag har en då. Så vi har funnit den. Första, alright, nu går vi till nästa. Nästa, den, okay? den västligaste respektive, okej, den västligaste respektive gränstenen. Det är också gränstenar. Och vi ska nu se på den vänstligaste, västligaste, är det här. Då. Så vad vi har, vi har en här, som det är ser, jag vet inte om det är ser, den är här, en här och en här. Så vilken av de mer västligaste där där brukar linja. Vi ska brukar min eh, linja där så här, vi ska parallell mot den norr söder riktningen. Så de är parallell, de två linjerna är parallella, så om du ser på den, den är inte så västligad. Så. Det betyder vi har funnit den västliga linjen, den är linja. linjen. Och den sista är, vad är denna östligaste? Östligast. Östligaste sista linjen som den är enkel att se, den må vara denna. Så vad vi gör nu, vi ska nu knyta samman och lägga en trekant och finna arean av den. Så visst, vi börjar här dene ok eh, dene son vi har en slik trekanta eh, so slik trekanter, trekanter var vi anbefaler vi skal bare lage en høyde eh, den høyde gonger De basen da basen we can transform them. Ja, den basen bus and we can find it. But we more you read that over further than meter millimeter till var andre. For then area le bilir. Bus and we speak a lot some beha da. Be gonger höj de del potu da. Noya bürüker min linyal yen for avlese lese vurmiye millimetre den hundra metr. İmin skala da. Den här skalan blir annorlunda. Så 34 mm är 100 meter för mig. 34 mm. Så 34 mm till 100 meter i min skala. Så jag måste nu läsa eh, läsa denna. För exempel Ja, först vill knyta denna, för jag gör det med hån. Bättre med att göra med denna då. Ser du, det? den skulle vara lite närmare. Så, hur många centimeter är det? En, 191. 191. Okej, okay, 191, basen är 191. Så, den är 191 millimeter. Da, vi kan finna också höjden då. Höjden... Ange samma här men den ska vara upp till hit nere 50 nästa 55 då. 55. Som du det ser, det tar tid. Det finns spörsmål, någon är väldigt enkel, någon tar man sig tid. Höjden, 55 millimeter. Så. Vad gör jag? Jag tränger den och den. Då. 55 mm. Eh, jag kan rad, radera denna. Och tejne den bättre slickad. Eh, den skulle vara slickad. Alright. Och det är som 90 grader här. Men den blir inte så mycket. 63 000 cirka. Del på 2. Vad blir den då? 30 31,5 Så vi har reducerat den Vi har reducerat den med 5. Om vi inte hade reducerat den, ska den öka lite mer. Och den närmaste till den är den. So yeah, ferdi. Tak for me. hadebra.